Marcus bor 1,5 mil från sitt arbete. Han cyklar till arbetet. och Hans cykeldator har beräknat att hans medelfart brukar ligga på 20 km i timmen. Hur dags måste han senast cykla hemifrån om man ska vara vid jobbet klockan 9.30? Det jag börjar med att göra det är att omvandla den här sträckan, här 1,5 mil till kilometer. Så jag har samma enhet som jag har här i hastigheten kilometer per timme. Och 1,5 mil, det är detsamma som 15 kilometer. Vi får tänka på att en mil är lika med 10 kilometer. Så 1,5 mil, det är då 15 kilometer. Och sen så vet jag hur snabbt han åker. Och då har vi ett samband för hastighet som säger det att hastighet är detsamma som sträcka som är s genom tid. Och Hur kan jag komma ihåg det här sambandet? Då? Jo, jag ser här då att den här hastigheten eller medelfart. Det har då enheten som är kilometer snedstreck H som står för timmar och Den här enheten talar om hur jag räknar ut hastigheten. Därför jag har kilometer här delat med timmar. Alltså en sträcka delat med en tid. Och nu så vill jag räkna ut hur lång tid det här tar så då kan jag omvandla det här sambandet som tid är lika med sträcka genom hastighet. Och hur gör jag den här omvandlingen? Jo, det kan jag visa här lite grann vid sidan av. Om jag har hastighet är lika med sträcka genom tid så tänker jag först att jag multiplicerar med tid på båda sidor. Så om jag multiplicerar med tid här och multiplicerar med tid här på samma sätt som när jag håller på med ekvationen Så kommer tiden och tiden där att ta ut varandra. och Tid gånger hastighet är detsamma som sträcka. Men nu var det ju tiden som jag skulle räkna ut. Så då dividerar jag båda sidor med hastighet och då kommer hastigheterna där att ta ut varandra. Och jag får att tid är detsamma som sträcka genom hastighet. Sådär. Och Det var ju det vi skrev där borta. då. Så för att titta på hur lång tid det här tar så tar jag den sträcka som man skulle åka som då var 15 kilometer. Sträckan här 15 kilometer och hastigheten 20 kilometer i timmen. Så 20. Och sen räknar jag det här på räknedosan 15 delat med 20. Det är 0,75 timmar. Eftersom vi hade kilometer per timme här så blir tiden i timmar. Och Sen är ju frågan hur många minuter är 0,75 timmar? Så jag gör om det här till minuter. 0,75 timmar då multiplicerar med 60 för att få antalet minuter. och Det är då 45 minuter. Om man då vill vara på jobbet klockan 9.30, När måste man då åka? Ja, man måste åka 45 minuter tidigare. Och om vi backar då tiden. Om vi tänker 9.30 Och så sen så backar vi 30 minuter. Då har vi kommit till 9:00. Och så backar vi 15 minuter till. Så har jag kommit till 8:45. Så svar här då. Han måste. Måste eh, senast åka klockan 8.45 för att hinna till jobbet